Jag har ju aldrig varit på Skokloster förut, så att jag hade ingen idé innan vad jag skulle mötas av. Så jag tänkte att jag kommer vara väldigt spontan och väldigt här och nu när jag upplever Skokloster. Men ganska så snart så började vi i det textila och det kändes ju väldigt naturligt. Och så hittade de här fantastiska, vi har med bakgrunden här, de fantastiska kostymerna från 1700-talet. Som är herrkostymer och väldigt dekorerade och väldigt blommiga. Och kanske något som vi idag skulle säga är väldigt feminina. Och då kände jag att det var ju temat som vi ska jobba med. Att vi ska jobba med hur synen har förändrats på maskulint och feminint. Och att faktiskt männen också fick vara väldigt dekorerade förr i tiden. Jag tycker ju att det är väldigt intressant överhuvudtaget. Och jag personligen känner mig väldigt osvensk i mitt formspråk och inte så mycket hemma i det som vi kallar typisk svensk design idag, som är väldigt avskalat och minimalistiskt och praktiskt och sådär. Så att jag tycker det var en väldigt häftig upplevelse att få komma hit och se det här extravaganta och väldigt fantasifulla, och att vi faktiskt har haft det här en gång i tiden. Det gav mig en styrka att jag kanske är lite svensk i mitt formspråk ändå. Jag blev väldigt inspirerad, eller är väldigt inspirerad nu, utav Skokloster. Jag tycker det var väldigt fantasivt. Jag var väldigt förvånad att de har blandat stilar och tagit ut svängarna. Och det är väldigt mycket fantasi och lite, ja, jag skulle nästan säga lite galenskap också faktiskt i dekoren. Och hur man har, jag tänkte bara på att vi högst upp där på vapen, de här vapensamlingarna såg jag i korridoren där, hur man hade målat med pastellfärger och svarta konturlinjer på alla bjälkar i taket och sådär. Jag tror att jag blev väldigt överraskad när jag kom hit och fick se denna rikedom i hantverk och fantasi, och som jag tycker är stor inspirationskälla om man är lite kreativ och vill få en kick. Så tycker jag absolut att man ska komma hit.